Roligt att ni är här, men framförallt kul. Idag är ju tanken att vi fortsätter på temat sömn. Och varför gör vi det? Jo, men rätt och slett för att det är den största källan till energi, till återhämtning, till minskad risk för sjukdomar. Någonstans så tror jag så här, alla vet om att en frisk människa har ju liksom tusentals drömmar, men en sjuk människa har bara en, och det är att bli frisk. En annan grej nu när det ändå är säsongen där man faktiskt har lite extra energi och där allting flyter på lite bättre. Kan inte ta er liksom en sekund och gå ner och gilla klippet då, så att vi i alla fall kommer över 10 likes, för att det är ju bara för att det ska bli lite mer spridning på det. Så att vi i alla fall kan hjälpa fler och fler och sova bättre. Och kanske till och med personer som tar lite viktiga beslut här och där. Ingen nämnd, ingen glömd. Idag, det som avsnittet kommer handla om, det är sömn. Och det är näst sista, tror jag, avsnittet om gällande sömn. Det är det jag tycker är absolut coolaste, absolut viktigaste. Idag handlar det om ljus. Och det här är så jäkla coolt. För att, låt mig börja med att berätta vad det gör. Och sen ska jag berätta hur man enkelt kan applicera det i slutet på klippet här. Det som gör att vi blir trötta på kvällen, det är ju melatonin. Melatonin är ett signalämne, och återigen, ni behöver inte komma ihåg de här namnen, men melatonin får oss att bli trötta på kvällen. Och tänk om vi kunde bestämma när det här melatoninet började utsöndras i kroppen, så att vi bestämde när vi blir trötta. Och faktum är att det är precis det vi kan göra med hjälp av ljus på morgonen. Om vi direkt på morgonen kan komma ut och få ljus, en ljuskälla på oss, allra helst uppifrån, vilket, alltså, solen sitter där uppe. I botten för våra ögon så sitter receptorerna som startar igång dygnsrytmen, alltså circadian clock, som gör att efter 12 till 16 timmar efter att vi har fått ljus på morgonen så startar melatoninet utsöndras. Så att beroende på när vi får ljus på oss på morgonen så kan vi bestämma när vi vill bli trötta på kvällen. Och här är det bara viktigt att komma ihåg att vi behöver gå ut och få det här riktiga solljuset på oss. Inte stirra rätt upp i solen, det ska inte göra ont, för allting som gör ont, det gör ont av en anledning. Men vi behöver komma ut och få det här ljuset. Får vi det genom glas, tänker att det är en liten, liten ruta som lyser upp hela rummet här inne, det vill säga att det ljuset sprider ut sig mycket. Få ljus genom glasrutan, det tar ungefär 50 gånger så lång tid. Så att ni måste komma ut, ni måste få direkta solljuset på er. Och det spelar ingen roll om det är molnigt eller lite mörkt, man kanske får ut det lite längre, men det kommer väldigt mycket mer ljus än vad vi tror. Det fastnar liksom inte i molnen. Det tycker jag är sjukt häftigt. Och då kan vi påverka när melatoninet utsöndras. Och därigenom kan vi ställa om vår dygnsrytm. Det här som ni vet. Och generella människan idag känns som, i alla fall har jag varit en av dem, som är så här, men jag är en kvällsmänniska. Ja, enligt Matthew Walker, som ändå är liksom den bästa på det här, så är det nog inte så. 80% har förmodligen fel. Det är väldigt få människor som verkligen är kvällsmänniskor. Som vi snackade om sist här med Ödeön. Hade man varit på en öde ö så hade man gått och lagt sig när solen gick ner och så gått upp när solen gick upp. Och då hade man hållit sig till det liksom. Så att det här med att man är en kvällsmänniska och ska vara uppe till liksom 12-1. Det är inte alls naturligt. Det är för att vi har en massa ljuskällor som kan hålla oss pigga. Så att det vi behöver på kvällen, det är istället tvärtom. Att vi behöver släcka ner inför att vi ska gå och lägga oss en timme innan, allra helst. Om man är duktig, och jag tycker att ni ska öva på det här, så bör man börja släcka ner, man bör börja stänga av starka lampor, så många lampor man kan, för att det är blått ljus i alla dem, och alla dem liksom skjuter upp den riktiga melatonin. Och allra helst om man till och med kan ha rött ljus, alltså det finns här solnedgångslampor och sånt som simulerar en solnedgång där ljuset blir sjunker ner och till slut blir rött. Jag har kört med en sån nu i ett år och det är magiskt. Alltså man blir verkligen, man känner verkligen hur det liksom sluter sig om en och melatoninet bara skjuter på. En grej som kanske kommer upp för några nu är så här, kan man inte bara ta melatonintillskott? Men tre snabba facts kring melatonintillskott då som är viktigt att veta. Nummer ett, så har de gjort tester i USA på godkända tillskott. Och från det som står på paketet så skiljer det sig, ibland är det 15% av det. Och ibland är 400 gånger så mycket mängden melatonin kontra det som står på paketen. Ni ska bara veta med att ni har ingen aning om hur mycket melatonin ni får i er. Och det här får ju då helt enkelt konsekvenser i kroppen. Nummer två, de flesta som tar melatonin kan vittna om att man har lättare att somna, men man har inte lättare att sova genom natten. Så att det är ganska vanligt att man somnar men sen vaknar efter 4-5 timmar och... Det är inte riktigt det vi är ute efter. Och den tredje grejen är bara att har ni kids eller tipsar ni kids, så tipsa inte dem om melatonin. Melatonin är en stor del av det som styr puberteten. Inget melatonin till kids i alla fall. Men om man nu vill ta tillskott, så tycker jag, och det här är ingen rekommendation, ni får kolla med någon läkare eller något, men om man vill ta, så tycker jag att magnesium 3-8 är kanske det bästa. Magnesium är någonting som de flesta människor borde kunna ta mer av. De flesta skulle behöva mer magnesium. Det är svårt att få i sig tillräckligt. Det har stora, stora hälsoeffekter. 3-8 är en variant som gör en lite trött och lite avslappnad. Så tar man det en timme, halvtimme innan man ska sova, så finns det folk som upplever att det hjälper. Så det är ett alternativ man kan kika på, men läs på själva och kolla om ni tycker att det passar er. Det finns många varianter på magnesium som tas upp olika lätt. Så kan ni när ni vaknar komma upp, komma ut direkt, få solljus på er.
så kommer ni automatiskt att ha startat den här dygnsrytmen. Ju mer ni får, ju säkrare är ni på att kortisolet utsöndras ordentligt och adrenalinet, det som vi växer. Och ju mer ljus vi får på oss morgonen där, ju säkrare är vi på att vi verkligen har startat igång den här klockan. Och ju piggare blev vi också direkt. Nummer två, försök att få mycket solljus på under hela dagen, för att det har många andra hälsoeffekter som vi kommer att komma tillbaka till senare med hormonbalans och liknande. Så att solljus är skitbra. Nummer tre, på kvällen, försök börja släcka ner. Försök öva er på att plocka bort telefonen. Vi alla känner till att den är skadlig. Många nackdelar med att inte kunna hantera telefonens mängd när vi använder den. Försök öva på. För er egen skull, jag skiter i. Ni får, alltså för mig får ni ligga med telefonen hela natten om ni vill. För, om något så hjälper det nog bara mig att få fler kunder i framtiden. Men försök för er egen skull. Börja plocka bort telefonen i tid. Lägg undan den. Allra helst ha den i ett annat rum. Skaffa en vanlig jävla väckarklocka som kan väcka på morgonen. Inget jäkla blått ljus innan ni ska gå och lägga er precis innan. Utan börja släcka ner. Börja ta det lugnt. Börja varva ner lite. Och så ge det lite tid. Ni kan inte göra det i 2-3 dagar och säga nej, jag är fortfarande en kvällsmän. Steg för steg. Eller om man nu är en riktig... ändra det direkt, men se till att det håller i alla fall. För det viktiga är att det håller. Det spelar ingen roll att ni var fett duktiga i en månad om det inte håller om ett år. Så börja trappa ner på det där. Börja se på det här med ljuset ordentligt. Och så sov i mörker. Det finns folk som säger att jag kan sova i hur ljus som helst. Men det kan alla. Det finns vissa som tycker att det är lite jobbigare här. Och som inte kan sova för att de har fullt upp på att tänka med hur jobbigt det är att det är ljust. Andra skiter i. Men rent biologiskt så sover vi alla bäst om det är helt mörkt. Och ganska svalt helst. Så att det är liksom, det kan man ju tycka att man sover bra med ljus, men det är inte sant. Inte biologiskt så har ni tyvärr objektivt fel. Ring mig om ni vill tjafsa, okej? Stort tack för idag. Jag har inget vidare så här toppen avslut, utan jag bara hoppas att ni tycker att det här är fett. Hör jättegärna av er som sagt om det är så att ni skulle vilja ha lite mer personliga råd. Det är då man kan göra riktig förändring på riktigt liksom. Så att då kan vi sätta oss ner och göra personliga mål. Men som sagt, det är alltid fett kul att ha er här. Ett stort nöje. Jag älskar att nörda ner mig i det här. Det finns så mycket mer som inte kommer med på klippen. Så att vill man veta det så bara hör av er. Tack för idag. Hoppas på bra väder. Ha det gött. Hej.